De har åkt på sin livsresa till ett av världens fattigaste och mest överbefolkade länder, Bangladesh. Genom att skriva varsin låt ska artisterna Danny Saucedo, Marit Bergman, Timo Reisenen och Linda Sundblad ge barnen en egen röst. Det känns som en fruktansvärt osäker tillvaro. En resa för livet. Start söndag klockan 9 i 7:an.